Kan inte du bjuda Ola på lite bröstmjölk? Direkt ur tutten? Nej, vet jag säger nej. Alltså ni skulle vara så jävla toppstart på den här. Jag säger nej. Ja, men det här vill jag se. Nej, gör det för sjutton inte. Nej, men du har inte, du pumpar inte, eller hur? Du pumpar, aldrig inte pumpar i livet. Nej, du måste suga det fast vid min tutte i så fall. Säg inte det, det ligger ju inom rimlighetens gräns för honom. Oj, nu rann det till. Men det är ju... Det här är ju det mest naturliga som finns egentligen. Ja. Nej, det är inte nej, naturligt faktiskt. Att en man i hans skrik ålder inte, ammar kärring. Katrin Zytomierska. Det är inte normalt och vanligt. Men, så, jag är gift, kan det räknas som otrohet? Eller är det research? Kan det räknas nej, jag skulle bara vilja räkna det som mellanmål. Ja. Jag skulle förmodligen beskriva det som stört.